jag är vd för .se som tillsammans med PTS och i delegationen organiserar evenemanget. Och under väldigt många år har vi försökt att driva intresset för IPv6. Och förra året hade vi 100 personer på besök. Innan dess hade vi 15 på besök. Och är jag väl kritisk och tar bort mina egna medarbetare, hade vi en person på besök 2006 tror jag. Då var vi fortfarande tvungna att se till att det skulle komma intressanta talare. Vi hade Jeff Houston på besök på internetdagen 2006. Så vi hade Windsurf lyckades få 100 personer i en sal 2008 tror jag. Så någonting händer. Jag tycker faktiskt det låter lite kul att låta ut konsulter från Gävle. Så jag kommer att göra en spontan utlottning. För jag har en liten quiz för er för att se till om ni är intelligenta. Tror att jag börjar med det. Vad har det här med IPv6 att göra? Är det någon som vet? Då får du en mikrofon. Janne skulle fixa det. Där borta. En modig man mitt i. Det måste vara par miljarder till som ska ha IP-adresser i utvecklingsregioner. Du är en visionär, eller hur? Det var ett bra försök, men det var inte rätt. Någon annan? Här finns det. Tony började lossna. De kanske kommer från regioner som har helt och hållet kan hoppa över IP4. Ja, det är möjligt. Utan IPv6 blir Asien tandlöst. Ja, de ser gamla ut och jag tror att IPv6 kommer räcka länge. Det låter fint. Jag ska berätta vad jag tänkte på när jag hittade de bilderna på internet. För det som vi förväntas göra som vd och generaldirektör, vi ska peppa er att komma igång med IPv6. Så det blir lite tjatigt, det blir ganska jobbigt också. Så jag ser egentligen det med IPv6 är lite grann att gå till en tandläkare. Det låter kanske inte så himla peppande för er. Men för det första, man blir inte rik på det att gå till en tandläkare. Så någon som tror att man blir rik på det, ja, kanske några, men de flesta blir inte rika på det. Det är bra att få det gjort. Precis som hos en tandläkare. Man vet att det är bra för dig, men det är också svårt att boka tid och gå till en tandläkare. Det är väldigt skönt att ha det gjort. Om man vet att man inte har problem, då kan man äta jättemycket. Och att jag tog de här två bilderna var mest för att ni kommer alltid att hitta gamla gubbar som säger att man kan ha ett jättefint liv utan att besöka någon gång tandläkare och även leva gott utan tänder. Så är det med IPv6 också. För jag tror att det kommer att behövas på något sätt. Då kan ni vänta länge eller mindre lång, men det kommer att behövas. Lite mer seriöst, alla vet precis som ni sa, trenderna finns, att det finns en ökad internetanvändning. Det finns nya grupper som vill komma till internet. Det finns mobila enheter som knackar på dörren och vill vara med på internet. Det finns prullar. Finns Surf pratade om hans vinflaskor som behövde komma på internet. Så det är bara början och viktigaste anledningen att vi diskuterar om nya adresser är att internet har blivit väldigt populärt och jag tror att alla tycker det var himla smart att det fortsätter vara populärt och att det fortsätter kan växa. Och då behöver vi bara göra vårt jobb nu. Vi måste bara gå till tandläkaren och få det fixat.
En annan sak som jag tycker är väldigt viktig också, nu är jag själv ingen svensk, jag holländer om ni undrar, men jag tycker själv att det finns otroligt bra förutsättningar i Sverige för att göra det snabbt. Vi är ett litet land, vi har relativt få spelare som verkligen behöver driva att sätta igång själva övergången. Vi har fortfarande förmåga att träffas som idag. Det är relativt lätt att ha personliga kontakter och komma igång. Det finns någonstans i Sverige en vision som man inte har i alla länder. Ni vill vara bäst, eller vi vill vara bäst. Vi vill ligga i framkanten och vi faktiskt gör det oftast. Vi ligger i framkanten. Så det är inget fel att ha lite grann. För kom igen nu, låt oss visa att vi kan det nu snabbt. Och visa att vi ligger i framkanten och visa upp Sverige. Vi har gjort det med .se med implementering av DNSSEC som vi gjorde först i världen. Och det är en enorm bra marknadsföring. Så det är inget fel för Sverige att visa upp sig att vi kan det här. Och därför tycker jag också att man ska ta tillfälle och sätta igång. Och nu var Jannes fråga till mig att jag skulle hålla ett kort inspirerande tal om IPv6. Och det är väldigt svårt, för om man tar tandläkarbesöket så är det egentligen så att gör du det, sätter du igång i tid, så kan du ta den lilla borren. Så gör det inte så ont, det kostar inte så himla mycket. Men annars kommer det ändå göra fruktansvärt ont om du inte planerar och sätter igång. Det var allt för mig som inledande.